Det bara fick massa tankar i mitt huvud att komma när du gjorde det där. Alltså vi kysser ju varandra. Nu kommer Tony. Så ja. Öppna munnen. Så, inåt. Jag kommer inte så långt. Lite hårdare kanske. Nej, jag fastnade mellan buttshakesen. Du slickade utkanten av det hålet. Ja, jag såg. Daskar man inte. Oh my god. Jag kommer här. Kom inte på mig, jag ser. Alltså, Tony, är du homosexuell? Ja. Han var inne. Tack för att du... Men varför har man inte jättestor boll? Du får ju vara alldeles häng. Jag får rysningar. Är det beroende av det här hålet? Tony stödcykel. Kul. Fan vad skönt film. Hej, vad gör du? Står med dem? Breastfeed med dem. Ja! Oftast chock så att jag satt fast i ett riktigt hål. Jag såg en rubbit hål. Tony. Jag vill fan in i det hålet som är. Hårdare. Jag vill bara slicka. Man märker inte det förrän man kommer i hålet. Vad är Wilmer? Är han i mig? Gör det igen, please. Kom i mig. Kom in, Tony! Alltså, jag fick sex. Kom nu, precis när jag rapar. Jag behöver ju inte suga med benen, eller? Ner, ja. Kom igen, in med dig. Herregud. Kommer spruta in i munnen. Aj! Släpp mig! Yes. Yes! Lite såhär... Man måste liksom... Sätter man den. En liten... Åh! Så mycket känslor på samma gång.